Jag var med igen. Start nummer 4. Jag är med i där. Hon är fysikerlärare. Jag är på väg. Då har vi fått in våra 4 pristagande ekipage. Segraren i klassen kommer från Grankärrs gränsryttare. Hon heter Linnea Kristiansen och sitter på Memphis Top Gun. 0 fel 23,6 i omhoppningen. Eller i andra fasen som det heter mer ordentligt. Tvåa kom våra sista ryttare. Olivia Eriksson på Oderlands Jolly Jump från Värnamo Bygdes ryttarförening. 24,5 i andra fasen. Våran 3, hon kommer från Ölmstad rid- och körsällskap. Alexandra Pettersson och Charlie. 0 fel 25,3. Tack. Och den 4:e och sista pristagaren kommer från Nässjö ridklubb. Mikaela Franzénos Selection. 0 fel 26 blankt i andra fasen. Vi tackar tjejerna för trevliga ritter och vi ber att Linnea tar täten i ett ärvarv. Segrare i klassen Linnea Kristiansen på Memphis Top Gun från Grankärrs gränsryttare. Ett stort grattis till Linnea och hennes fina ponny.